för en tvåa får du 25 vikt. Plussar ihop alla de här summorna. Ja, 1, 2, 3, 4, 5. Nu är det 4. Då kallar vi iväg. 1, 2, 3, 4. Du har vunnit 15 000 kronor. Oj, oj, oj. Men det var första vinsten. Johan, jag snurrar en gång till. Och det är 15 000 fixa hemma. Till det ska vi addera kanske en rollbike. Nu får vi 3. En sexa. Då går vi här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 25 000 kronor resa. Och över 40 000. Och, Johan, det är inte ofta man vill ha en etta när man spelar så här. Men får du en etta får du en Volkswagen Taigo. Får du en 2, 3, får du en 4 så får du en ID4. Har du svimma? Ja, nästan. Nu kör vi, okej? Ja. Helst vill man ju en etta, eller en 4, eller en 6, då vinner du en 250 000.